Jag heter Sara och kommer från Ung Företagsamhet. Ni ska få chansen att driva egna företag. Något som heter UF-företag. Vad är ett UF-företag då? Att starta företag eller driva företag. Att starta och driva företag. Ja, och ni har säkert med er en massa erfarenhet från era hemländer. Och det kan ni få jobba med. Det finns en mening med att använda sig av det språk man håller på att lära sig. Svenskan får en betydelse i ett större sammanhang. Annars är det ju lite paradoxalt att gå och lära sig svenska i skolan. De har sitt egna kontaktnät som består av andra ungdomar som talar samma språk. När man lär sig svenska och kommer ut och har kundkontakt och tar del av näringslivet och i andra sammanhang, då använder man svenskan där det hör hemma. Nu sitter ni här för att jag vet att ni har kommit fram till vad ni vill driva för företag. Ni har fått affärsidéer. Jag vet att ni har tankar om läxor, om studier om ungdomar. Hamsat och Kali, ni har ju hantverksidéer, design runt detta. Först är att starta eller driva företag. Det är just det som är en entreprenör. Man startar i huvudet först med sin tanke. Man startar upp och man driver. Det är ju nyckelorden, jättebra. Ja, det är viktigt att liksom man hittar en idé och tänker kanske den här funkar inte. Entreprenöriellt tänk. Det handlar om att våga och försöka göra den idén. Så vad samlar ni ihop detta till då? Starta och driva företag, att man vågar. Har ni tvivlat på om er idé kommer att fungera? Alltså, vi tänkte inte att det kan fungera. Men alltså, när vi hörde från föräldrarna att barnen behöver extra hjälp, den här kan göra någonting och förändring för barnen. Har man ett mål i sikte, jag vill hjälpa ungdomar med studier, med deras läxor. Jag vill underlätta och hjälpa dem. Det är en vision att man gör någonting som gör skillnad. Vad tycker ni om vårt affärsidé? Jag tycker att det är bra för att det hjälper barnen och ungdomar. Ni kommer i Sverige, de kan till exempel inte svenska eller ni kan hjälpa dem. Jag tror det är jättebra din idé. Vi vet att barnen behöver hjälp av svenska. Jag tror att vi kan börja med föräldrar också. Om de kan inte svenska så det är bra att ni ska hjälpa dem. Vad tycker ni om våra företag? Det är bra idé. Om ni ser till exempel väskor. Ni använder också gamla kläder. Ni tillverkar av jeans. Så det är smart produkt. Också det är bra för miljö också, för att ni liksom återvänder liksom de här gamla jeansen för att göra nya produkter. Ni kan göra liksom för tjejer också. De gillar liksom köpa så mycket väskor liksom. Det är viktigt att man gör någonting som är nytt. Kunderna kommer gilla detta. Jag heter Bahram Abdullahi Hosei. Jag kommer från Afghanistan och jag är 17 år gammal. Jag bor i Alvesta. Jag går i Albury Center i skolan. Jag är med UF-företagen som heter Band Design. Jag är bra på designer väskor eller kläder. Och jag kan sy också. Jag har lärt dem lite syr. Jag är chef och jag kan sy med symaskin och jobba med 2 arbetskamrater i UF-företagen. Vi köpte nål, tyg, dragskydder och vi gör väskor och mobilspel. De syr ett par gånger i veckan, de samlas och har det som någon slags fritidssysselsättning. Och de har hållit ihop det jättebra, tycker att det är skojigt att tillverka. Lika roligt som det är att vara ute och sälja och prata med folk. Ja, fantastiskt. Du kommer att köpa hur många som helst. Hur många som helst. Som olika varje dag. Ja. Det är jättekul. Vi träffar några människor och är lite sociala med dem. Och för mig det är bra. För att jag kan lite bra svenska, prata svenska eller träffa några människor. Vi har kontakt med dem. Det var en tjej och 2 killar som började med idén om att de skulle sy och tjejen var med och ska vi säga, designade mer. Med tiden så har de bytt lite medlemmar i det här företaget men ändå fortsatt med den ursprungliga idén. Shutalis affärsidé handlar om att skapa etiopiskt hantverk
egen design. Ett grundkoncept som hur det ska se ut såklart, men det handlar om väldigt mycket färgglada alster, servetthållare i bastmaterial. Det är ganska så tekniskt avancerade konstruktioner som håller för mycket saker. Det sitter ihop på ett speciellt sätt. De har gjort allting från scratch. Det kan vara servetthållare, det kan vara väggdekorationer, vaser i väldigt många olika vackra färger. Hur fick ni tanken då att ni skulle börja sälja? Tjejer som vill ha den kunskapen man är olika folk. Skapa kunskap om en ny design som ingen annan känner till och att ni vill sprida det här utåt. Det är ju jättebra. Det hämtas som produkt i Etiopien och sen jag ser det hantverket och sen säljer vi i Sverige. När vi var på julskyltningen då kände jag att det vände för tjejerna, för då stod de fortfarande väldigt inbundna i det de gjorde innanför stora täckjackor. Och vi gjorde vad vi kunde för att försöka pusha och ragga kunder. Och det var jättekul att se när det tändes den här gnistan i ögonen och de verkligen började prångla ut sina grejer och gå runt och prata med både lite äldre tanter och äldre farbröder och berätta vad de gjorde, och de fick stor respons när de väl öppnade upp. Ni är duktiga med fingrarna. Tack så mycket. De har behövt göra en lång språkresa och även att våga ta för sig, för att det är ju typiskt för många utav våra tjejer att det ingår inte riktigt i den traditionella rollen att visa upp sig och vad man gör och ta plats. Så för flickorna så har det verkligen betytt mycket att få visa vad man kan och vad man gör. Vi har skrivit alltså en kallelse. En dag vi måste träffas och att vi skulle presentera vad ska vi göra i framtiden och vad ska vi göra med deras barn. مادة الرياضيات أما مادة جغرافية مادة samhälle marka waxaan go'aansanay in aan ka caawino ardaydaasi maadooyinka waxyaabihii dhibka ku ah och waxaan aragnay inay baahi weyn u qabaano. De är väldigt envisa, studiemotiverade, ambitiösa. De har tagit sina styrkor och vill ge tillbaka nu. De vet hur det är att sitta med en läxbok och inte fatta någonting. Ja, jag kan inte riktigt beskriva det. Jag är jätteglad. Jag har följt de här killarna från att inte tala svenska. Och nu så står de här och hjälper barn. Du har köpt den här boken som kostar 89 kronor. Det finns några barn som vi har hjälpt mycket. Så de hade utvecklingssamtal i skolan med deras föräldrar. Och sen så deras föräldrar kontaktade mig. De sa ni har gjort det jättebra. Barnen har börjat utveckla språket. Till slut de tyckte jättebra. Så de säger wow, vi vill läsa alltså böcker hela tiden, så vi ska låna till biblioteket för att komma och lära sig språket bättre. Ungefär som man sponsrar en idrottsförening och så får man ju sin logotyp. Så sponsrar man er för att ni jobbar med läxläsning. Det är en bra idé faktiskt. Jag har inte tänkt så. Lärare är bra. Ja. Det är viktigt. Alltså Mario och Micke inspirerar mig. Våga, kör bara. I språket hindrar det inte att starta företag. Sen, jag tror att vi kan fortsätta med det. Vi kan försöka. Det finns ingenting som hindrar oss. Det var nerver i dallring. Men också väldigt glädjerikt att liksom stå där och stampa. Är det min tur snart? Är det min tur snart? Det är bättre flyt på talet, fler ord. Att bara våga använda språket. Sen märker man det på hur de mår. När man har klarat av att ställa sig inför en jury, presentera sitt företag, svara spontant på frågor och sträcker på sig, kommer ut och är alldeles överlycklig. Alla våra 3 företag har ju sagt det, att vinsten har ju fått vara bland svenska människor och vara ute, alltså finnas med och få vara med. Och genom UF så har ju våra elever fått vara med och göra själva. Helt plötsligt så skapade du något eget. Vår vinnande arbetslag är Maria Nyman Wikström och Micke Wikström.
introduktionsprogrammet i Alvesta. Hur har ni lyckats med det här? Vi tycker att vi är jättestolta över våra elever och vi har varit här och tävlat med 11 stycken var vi här idag. Och det de gör, trots språkförbistringar och eftersom vi har språkintroduktionselever framförallt, vi är jättestolta över det de gör. De har drivkraften trots att språket kanske sätter en del stopp ibland. Men de kommer hit med andra förmågor och jag tycker att språkförbistringen, det spelar ingen roll. För man har andra förmågor när de kommer hit och det har de visat och jag är jättestolt över det. Vad skulle vi inte ge våra elever som behöver komma ut, som behöver få göra någonting med språket, någonting konkret? Alltså man kommer eleverna mycket närmare och det blir lite mer familjär känsla och man har gjort saker tillsammans. Vi vill nog gärna vittna om att det här har hjälpt oss i det vi gör. Vi får energi från det här, man ser ungdomarna utvecklas enormt. Jag hoppas vi får fler vuxna på våran skola och vi hoppas att vi får fler vuxna ute i Sverige som jobbar med den här. Våga ta steget, det är ju ger mer än det tar. Kom ihåg att ni sitter på så mycket kunskap som ni kan förmedla vidare till nästa generation UF-företagare. Glöm inte att er kunskap är värdefull.